När föddes Jesus? En översättning och bildåtergivning av Jonathan Kahns undervisning. Gäst hos Jim Bakesho i Missouri. Ett något omdiskuterat ämne. Var det den 24 december då den större delen av världen firade jul? Eller var det vid den judiska högtiden Sukkot, lövhyddohögtiden? Många anser att det var då han föddes. Den högtid då Gud bor bland sitt folk. Vi fick en ny tideräkning från hans födelse. Men vi ska försöka komma fram till den mest troliga tidpunkten för denna världshändelse med hjälp av en bibelkunnig rabbi, Jonathan Kahn. Men glöm inte att pröva allt mot Guds ord. Jonathan Kahn är en messiansk rabbin och bibelforskare, mest känd för sin bästsäljande roman The Harbinger, där han jämför USA och attackerna den 11 september med det forna Israel och förstörelsen av Israels rike. I synnerhet ser han Jesaja 9:10 som en profetisk varning till Förenta staterna. Boken följdes av The Harbinger Companion. Han är president för Hope of the World Ministries, pastor och messiansk rabbi för Jerusalem Center, Bet Israel i Wayne, New Jersey. Hans undervisning sänds dagligen över ett hundratal tv-stationer i USA och i världen. Han undervisade som de första judiska budbärarna av evangeliet gjorde. Delar de goda nyheterna om Messias till både judar och hedningar, Israel och nationerna. Han har betjänat på massmöten i Indien, Nigeria, Kuba, Honduras, Haiti och över hela världen. Hans undervisning är vida känd för att uppenbara Guds ords djupa mysterier och för upprättelse av det nya förbundets budskap till dess ursprungliga bibliska judiska rikedom och kraft. Han har talat till kongressledamöter och i FN och utsågs tillsammans med Billy Graham och Keith Green som en av de 40 främsta andliga ledarna under de senaste 40 åren. Som radikalt förändrade vår värld. Han är känd som en profetisk röst i vår generation och för öppnandet av Guds djupa mysterier. På väg till Betlehem. Och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius styrde i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Så reste också Josef från staden Nazaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad som kallas Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han kom för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som var havande. Ängeln och herdarna. I samma trakt fanns några herdar som låg ute och vaktade sin jord om natten. Då stod en Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de blev mycket rädda. Men ängeln sa: Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba.
och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. När änglarna hade lämnat dem och återvänt till himlen sa herdarna till varandra: Vi måste gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren låtit oss veta. Herdarna är bara ute på fälten på natten när fåren föder eller lammar, och det är i mars eller april, före nästa regnsäsong. Vintern är ibland kall i Israel. Det är inte bara ute på fälten dagtid, utan dygnet runt för att vakta alla lamm som föds. Jesu födelse. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem i gästrummet. Många anser att han föddes under lövhyddohögtiden. Problemet med detta är att vid lövhyddohögtiden förväntades alla män att vara i Jerusalem. Jesu födelse kunde inte fått Josef att bryta mot Toran genom att inte vara i Jerusalem vid högtiden. Det finns alltså bara en tid då herdarna är ute på nätterna, och det är när fåren lammar på våren. Då vakar de över alla får som ska lamma, och det sker i mars eller april. Får är inte som människor. Det föder bara vid ett tillfälle, en gång om året, och det är i mars och april. Det kan undantagsvis ske i februari, men mestadels i den judiska månaden Nisan. Herdarna måste se till att lammen är perfekta. Jesus är Guds lamm, så vem skulle Gud välja att fira Kristi födelse? Herdarna, naturligtvis. De vakar ju över lammen. Han föddes i Betlehem, som också var den speciellt utvalda plats där prästerna lät föda upp offerlammen till templet. Det måste vara felfria. Kunde Gud ha valt en bättre plats för Messias att bli född på? Betlehem, där offerlammen just då föddes. Det finns en ledtråd i Andra Moseboken 15:5. Ett felfritt årsgammalt lamm av hankön ska ni välja ut och ta det antingen från fåren eller getterna. Påskalammet skulle vara ett år gammalt när det offrades, så det måste ha blivit fött ett år tidigare, på våren. Jesus, Guds offerlamm, föddes vid påskhögtiden och dog på påskhögtiden. Lammen föds vid påsktiden. Det är Nisan 1. Guds offerlamm. Nästa ledtråd är Guds heliga högtidsdagar. De centrala delarna av Jesu tjänst på jorden, vilket skedde under 3 år, tog alla plats på dessa dagar. Palmesöndagen är den första högtidsdag som Gud gav till Israel. Säg till hela Israels menighet: på 10:e dagen i denna månad ska varje familjefar ta sig ett lamm, så att varje hushåll får ett lamm. Den 10:e Nisan är lammets dag. Den dagen tog alla hem sitt lamm till bostaden. Gud tog också hem sitt lamm, Jesus, på denna dag. På hebreiska säger man: ta emot Guds lamm. Den dag då judarna tar emot det och erkänner Jesus som Guds lamm, Messias. Den dagen är alla tidsåldrar fullbordade. Det var det första budet. Det kan också betyda:
se Guds lamm. Du får här en översikt av Herrens högtider. Det är de högtider som gavs till Mose på Guds berg Horeb. Du hittar dem i tredje Moseboken 23. Det gäller för evigt. Han kan inte ändra sig, så det gäller givetvis för alla som vill vandra med honom idag, att vara ett Guds barn. I tredje Moseboken står det: Ni ska hålla mina bud och följa dem. Jag är Herren som helgar er. Jesus sa: Tro inte att jag har kommit för att upphäva lagen eller profeterna. Jag har inte kommit för att upphäva, utan för att uppfylla. Jag säger er sanningen. Innan himmel och jord förgår, ska inte en bokstav, inte en prick i lagen förgå. Inte förrän allt har skett. Därför ska den som upphäver ett av de minsta av dessa bud och lär människorna så, kallas minst i himmelriket. Men den som håller dem och lär ut dem, han ska kallas stor i himmelriket. Matteus 5, 17-19. Han sa också: Om ni älskar mig, håller ni fast vid mina bud. Johannes 14 och 15. Först frukten. Han kom till Jerusalem när alla offerlammen fördes in, och han var Guds lamm som Gud ledde in och förberedde honom som sitt offerlamm. Gud är perfekt i sin tidsplan. Han offrade sitt liv för vår skull på en annan av Guds högtidsdagar, den 14 Aviv, Pesach eller påsk. Han uppstod på nästa hebreiska högtid, förstfruktsdagen. Den dag då förstfrukten lyfts upp från jorden, kärven som viftas av prästen inför Herren. Som det nya livet från Gud lyfts han upp som Guds förstfrukt. Mellan påsk och förstfruktshögtiden hade det gått 50 dagar. De så kallade omördagarna. Shavuot eller pingst. Nästa stora judiska högtid är pingsten, Shavuot. Judarna känner väl till detta, för de var de första pingstvännerna. Mose var också en pingstvän, för Gud sa till honom att de skulle fira den. Den infaller 50 dagar efter påsk, de så kallade omerdagarna eller veckofesten. Allting beträffande Jesus händer på Guds högtidsdagar. Jesu död och uppståndelse, så naturligtvis borde hans födelse göra det också. Gud är exakt i sin planering. Jesu första tillkommelse skulle ske på en av Guds högtidsdagar. Så frågan är bara vilken. Det nya högtidsåret börjar alltid på våren, med påsken och med Messias korsfästelse, och slutar med lövhyddohögtiden, då Gud kommer ner och bor bland de sina. Så på vilken av högtiderna föddes han? På lövhyddohögtiden? Troligtvis inte, för det är då han förväntas komma tillbaka och hämta sin brud. Det borde istället vara på våren. Allt pekar på månaden Nisan, som betyder begynnelse, början. Det är då allt börjar, och Jesus uppfyllde allt vad högtidsdagarna innebar i kronologisk ordning. Han gör allt nytt. Nästa ledtråd. Han fullföljde inte bara högtidsdagarna,
Han fullföljde också temat för den dagen. Till exempel påsk, då han gav sitt liv som påskalammet. Förstfruktshögtiden, då han uppstod. Finns det då någon högtidsdag som stämmer med hans födelse? Det finns bara en högtid, och det råkar vara Nisan 1, palmsöndagen, som är början på ett nytt år. Den dag som allting får en ny början. De flesta judar tror att det är Rosh Hashana, men det är det inte. Det verkliga nyåret är på Nisan 1. Det finns inget bud om att alla måste vara i Jerusalem på den dagen. Det var den dag som kalenderåret började, och det ändrade allting. Det gamla är förgånget, något nytt har kommit. Vad hände när Jesus föddes? Han ändrade kalendern. Nisan 1 är kalenderskiftadagen. Guds kalender följer månen. Låt oss gå lite djupare till mysteriet med månen. Den hebreiska kalendern är baserad på månen, och det är därifrån vi har fått namnet månad. Jesus dog när det var fullmåne. Vad betyder det? Varje ny israelisk månad börjar med en nymåne och når sin peak när det är fullmåne. Det är därför den kallas fullmåne. Jesus dog mellan Nisan 14 och 15 på påsken, och då var det fullmåne. Nisan betyder begynnelse. Fullmåne betyder uppfyllandet av begynnelsen, hans första tillkommelse, vilket är fullheten av det. Så hela hans liv leder upp till denna fullhet, fullmånen. När tog hans liv sin början? Om Nisan 1 betyder ny början, månaden för ny begynnelse, så skulle det börja vid nymåne på Nisan 1. Det finns alltså ett månmysterie bakom detta. Stjärnorna. Låt oss gå till stjärnorna. Då får vi gå till det som var präster, inte judiska präster, utan till det som kallas Saros astrologer, som vi känner som stjärntydare. Det som såg Jesu tillkommelse i stjärnorna. Det finns en profetia om dessa astrologer. Stå upp, var ljus, till ditt ljus kommer, och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mörker ska övertäcka jorden och töcken folken, men över dig ska Herren gå upp, hans härlighet ska uppenbaras över dig. Hedna folk ska vandra i ditt ljus, och kungar i glansen som går upp över dig. Lyft dina ögon och se dig omkring. Alla samlas och kommer till dig. Dina söner kommer fjärran ifrån. Dina döttrar bärs fram på armen. Då ska du se det och stråla av fröjd. Ditt hjärta ska bäva och vidga sig. Ty havets rikedomar ska föras till dig. Folkens skatter ska tillfalla dig. Skaror av kameler ska övertäcka dig. Unga kameler från Midjan och Efa. Från Saba ska de alla komma, guld och rökelse ska de bära. De ska förkunna Herrens lov. Jesaja 60, 1-6. Så ordet gavs att det skulle komma. När Jesus var född i Betlehem i Judeen på kung Herodes tid, då kom vise män från östern till Jerusalem och frågade: Var är judarnas nyfödde kung? Vi har sett hans stjärna gå upp och har kommit för att tillbe honom. Matteus 2, 1-2.
Vad visste de vise männen? Här har vi ledtråden om de vise männen. Vi vet att astrologi är fel och har ingenting alls med Gud att göra. Men Gud är suverän och det visste de. Astrologi på den tiden var lik den som finns idag. Ingen stjärna kan flytta på sig och leda någon till en specifik plats. Magikerna var inte där vid födseln, först 2 år senare. Men vi har en ledtråd. När hände detta? Herodes levde och han ville döda Jesus under 2 år sedan de hade sett stjärnan. Herodes dog före Kristi födelse. Därför vet vi att Jesus föddes år 4 före vår tideräkning. Vi vet också att han inte föddes år 0, vilket är ett misstag. Han måste ha blivit född före vår tideräkning, precis som Herodes. Det för oss till 3 år tidigare, vilket för oss till år 6 före vår tideräkning, då magikerna såg någonting. Här är en ny ledtråd om detta mysterium. Hur kunde magikerna förstå att det gällde judarnas kung när de såg stjärnan? En intressant sak är att Daniel kom till Babylon och Bibeln säger att han blev ledare för de vise där. Därefter upphöjde kungen Daniel och gav honom många stora gåvor och satte honom till herre över hela Babels hövdingdöme och till högste föreståndare för alla de vise i Babel. De vise i Persien var magiker. Daniel var den som profeterade om Messias tillkommelse. Han gav dem tidsbestämningen. Men hur kunde de bland stjärnorna hitta judarnas kommande kung? Omkring år 6 före vår tideräkning vet vi att något hände och alla astrologer måste ha sett det. Det var en konvergens, en tendens av likriktning där olika delar går mot samma mål av Jupiter och Saturnus, Venus och Mars. Alla konvergerade till samma plats på himlen och gav ytterligare något tecken. Alla undrade: var är judarnas konung? Genom stjärnornas språk trodde de att det var en stjärna, men det var en vandrande stjärna, en planet. En stjärna var sammankopplad med kungen som är Jupiter. När man såg att det var kungens stjärna undrade man var kungen fanns. Det fanns en grekisk astrolog, Ptolemy, som i Tetra Bibla säger så här: Judeas land, eller Israel, och dess omgivande regioner är länkade till konstellationen Aries, väduren. När de vissa såg detta visste de att det var Judea. Det som hände år 6 före Kristus var att dessa stjärnor konvergerade med Jupiter i centrum och kom alla till en plats på himlen som är sammankopplad med Judea, Israel. De tittade på stjärnan och sa: det hände något stort i stjärnorna, något gudomligt. Så kom det till den slutsatsen att judarnas kung hade blivit född. Och det var något stort för dem. Därför kom det till Jerusalem och frågade: var judarnas konung? Vi har sett hans stjärna. En sådan konvergens händer bara en gång på 6000 år. Detta hände år 6 före Kristus, på våren. Zacharias tjänstgör i templet. Nu blir det mysteriet ännu större. Ännu
en ledtråd ur Bibeln. På den tiden då Herodes var kung i Judén fanns i Abias prästavdelning en präst som hette Zacharias. Hans hustru var av Arons släkt och hette Elisabet. Båda var rättfärdiga inför Gud och levde fläckfritt efter Herrens alla bud och föreskrifter. Men de hade inga barn eftersom Elisabet var ofruktsam och båda var till åren. En gång när turen kom till Zacharias avdelning och han var i tjänst som präst inför Gud fick han vid prästernas sedvanliga lottning uppdraget att gå in i Herrens tempel och tända rökelseoffret. Det handlar om Johannes döparens födelse. Hans far, Zacharias, var präst från Arons släkt och han tjänade i templet under en viss tid. Prästernas tjänstgöring var noga planlagd enligt ett bestämt schema uppdelat i två grupper. Hans grupp var Abia. Kan vi få reda på när Abias grupp tjänstgjorde så har vi en tidsangivelse. 6 månader senare inträffade Jesu födelse. I första krönikeboken 24:7-10 kan vi läsa om indelningen av prästernas tjänstgöring. Den första lotten föll på Jojarib, den andra på Jedaja, den tredje på Harim, den fjärde på Seorim, den femte på Malkia, den sjätte på Mijamin, den sjunde på Hakkos, den åttonde på Abia. Så vet vi när det var Abias tur. Han var nummer 8. Det går efter veckor. Han tjänstgjorde den 8:e veckan. Det roterar under 24 veckor sammanlagt. Men vi vet inte när den 8:e veckan var då han tjänstgjorde. Du där havsrullarna. Ledtråden kommer från Döda havsrullarna som hittades av en arabisk herdepojke när han kastade en sten in i grottan och krossade det lerkärl som det låg gömda i. Det var det största fyndet i biblisk historia och det hittades vid samma tid som Israel kom tillbaka som en nation. Det finns en skrift i en av rullarna som innehåller en kalender om de prästerliga tjänstgöringarna. Denna kalender spänner över flera år. Det är inte en ettårskalender. Den är olika varje år, så man måste veta vilket år som de olika prästerna tjänstgjorde. När man vet det kan man fastställa allihop. Här är ett citat från Döda havsrullarna. När solen visar sig från öster och skiner på himlens mitt, på valvets bas, från kvällen till morgonen, på den fjärde veckan av Gamuls söner, i den första månaden av året. Det betyder att prästtjänstgöringen börjar vid nymåne på en onsdag i den fjärde dagen av månfasen. Sedan ger rullarna ett par datum till och ett av dessa datum stämmer överens med den tidpunkt vi talar om. Talmud. Det finns en annan hebreisk skrift som bekräftar att detta är rätt dag. Det är Talmud. Den säger att Jerusalems tempel blev förstört år 70 efter Kristus på en söndag och den ger också namnet på den präst som tjänstgjorde den veckan. Genom det kan man räkna baklänges till Jesu tid eller använda sig av Döda havsrullarna just före Jesu födelse och se om det stämmer med den första uppgiften och om det matchar varandra.
Då kan vi få reda på den dag som Abia tjänstgjorde under denna period och det slutliga datumet när man sammankopplar allt. Föddes Jesus enligt detta i månaden Nisan, sent i mars, tidig april, år 6 före Kristus. Den prästerliga kalendern leder oss till en väldigt speciell dag och datum. Den 20 mars, år 6 före Kristus. Om man går efter prästernas kalender så leder det oss till samma datum som i Talmud. På den hebreiska kalendern är Nisan 1, dagen för begynnelsen av allt. Den dagen vi antog att han föddes. Vatikanens hemliga valv. Vi beger oss till Vatikanens hemliga valv. Där inne finns en skrift av en tidig kyrkofader vid namn Hippolytas. Romersk-katolska kyrkan använde skrifterna och sa att Hippolytas var den som angav den 25 december. Men i en annan rulle har det blivit censurerat och det sägs i en annan skrift att det ser ut att det skrivit in det i efterhand. Tittar man på hans skrifter så står det på ett ställe att ingen messias var född i månaden Nisan. Det finns dock ett annat dokument i Vatikanen som anger Nisan som den månad messias föddes. Hemligheten med tältstabernaklet. Ytterligare en ledtråd. Vad är den mest exakta skuggebilden av Jesu födelse eller inkarnation i Gamla testamentet? Det är tabernaklet. Därför att Bibeln säger att Gud bor ibland oss. Johannes 1:14. Ordet blev kött, en inkarnation ibland oss. Ordet på grekiska refererar till Israels tabernakel. Gud satte upp sitt tabernakel. Bibeln talar om ett tecken att vara i köttet. Överensstämmer med att vara inkarnerad. Så frågan är om det finns en ledtråd i Bibeln som kan ge oss den sista pusselbiten. Det är underligt att vi missat detta. Tabernaklet är symbolen för att Gud finns mitt ibland oss. Tabernaklet byggdes när det kom till Guds berg Horeb i Midjan. Det tar ungefär 9 månader för ett barn från befruktningen till födsel. Det tog 9 månader att färdigställa tabernaklet. Samma tidsrymd. Det finns mitt framför ögonen på oss. Bibeln ger oss exakta datum. Om vi kan finna ut när tabernaklet var färdigt kan vi också finna den sista ledtråden. Andra Mosebok 40:1-2 säger: Herren sade till Mose: På första dagen i den första månaden ska du resa uppenbarelsetältets tabernakel. Det är på våren, Nisan 1, som Jesus föddes. Och det överensstämmer med alla våra ledtrådar. Från de levitiska prästernas kalender, de vise männen, döda havsrullarna och Bibeln själv. Och ordet blev kött och bodde bland oss. Och vi såg hans härlighet, den härlighet som den enfödde har från Fadern. Och han var full av nåd och sanning. Johannes 1:14. Allting blir nytt. Från alla nämnda källor får vi ett samstämmigt besked om att Jesus föddes den första dagen i månaden Nisan. När Messias föddes blev allting nytt. Det gamla hade försvunnit. Varje gång vi tar emot honom blir allting återfött.
När vi blir födda på nytt genom den helige ande blir allting förnyat. Och det spelar ingen roll när det sker. Allt blir förvandlat. Det blir vår. Inte bara en gång. Vi behöver honom ständigt. När vi tar emot honom förvandlas allt. Vi är begravda med honom genom dopet till döden för att leva det nya livet, liksom Kristus är uppväckt från de döda genom Faderns härlighet. För om vi är förenade med honom i en död som hans, ska vi också vara det i en uppståndelse som hans. Vi lever i det förnyade förbundslöftet. Guds stora gäller fortfarande. Med den skillnaden att nu är den skriven på våra hjärtan istället för på stentavlor. Allting skedde som Gud hade planerat. Vid Jesu första tillkommelse. Likadant blir det vid hans andra tillkommelse. Allting i denna världen sker exakt som Gud planerat för att frambringa hans andra tillkommelse. Vi upplever nu ett mysterie med hans andra tillkommelse, men den blir lika perfekt som den första.